Kroppsytan area y är kvadratmeter hos en person som har längden 180 cm och vikten 1 kg kan beräknas med formeln som ni ser här. Jag skriver det. Y är lika med 0,31 m upphöjt till 0,425. Okej, okay. Hoppas att det är rätt. Okej, okay. Adam är 180 centimeter och väger 86 kilogram. Beräkna Adams kroppsarea. Så har vi I är lika med 0,31. Multiplicera med väger 65. Eller hur? Nej, 86, inte 65. Varifrån kommer 65? Jag väger 65. 86 upphöjt till 0,425. Okej, okay. Då räknar vi det. 0,31 multiplicerat med 86 upphöjt till 0,425. 2,06. Så arean är 2,06, cirka 2,06 kvadratmeter. Det här är A. Ska vi titta på B. Vad är det för fråga? Eva är 180 och har kroppsarean 1,83 kvadratmeter. Vad väger Eva? Oj, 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 oj. Och då har vi 1,83 är lika med 0,31. Varför lägger jag i här nu då? Därför det står det här att kroppsytan area är hela tiden i. Så 1,83 kvadratmeter är i då. Multiplicerar med m och på till 0,425. Om vi dividerar båda led med 0,31, så får vi 1,83 dividerat 0,31. Så får vi, jag skriver inte svaret just nu, därför att om vi skriver nu så avrundar jag direkt. Så har jag m och på till 0,425. Så om jag där upphöjde det med en dividerad av 0,425 och även på den här sidan också en dividerad av 0,425, så får jag den här blir 1, så har jag en bara där nu. Nu kan jag räkna den. Så, parentes, 1,83 dividerat med 0,31 upphöjt till parentes, en dividerad med 0,425. Så har vi 65,2. Eller bara 65 då. Meter. Eller bara 65 kanske. Ja. Nej, inte meter. Ja, just det. Kilogram ska det vara. Hon väger ju inte kropps. Delen den här, eller kroppsarean, ytan vi pratar om. Ja, vi tittar på C. Man säger C, beräkna och tolka I prim 75. Alltså, men vi först beräknar I prim först då. Så har vi, om vi tittar på den här, så har vi 0,31. Multiplicera med 0,425 m upphöjt till 0,425 subtraherar med 1. Så har jag 0,31 multiplicera med 0,425 blir det. Jag skriver allt 0,13175 m upphöjt till 0,425 subtraherar med 1. Så har vi negativ 0,575. Då tar vi I prim 75. Vad betyder det? Att
den personen är 75 kilogram. Det betyder det. Så har vi 0,13175. Multiplicerar med 75. Upphöjt till negativ 0,575. Tolkningen är svårt för mig, särskilt sådana grejer. Så jag hoppas att jag kommer ihåg, eller jag klarar att tolka den här. Ja, vi räknar det. 0,131. 75. Alltså 13,175. Multiplicera med 75 upphöjt till negativ 0,575. 0,011 kvadratmeter per kilogram står där, ja. Ja, jag vet inte, som sagt, jag är inte så duktig att tolka den här. Jag skulle kunna tolka att, vågar jag, att den ökar. Hur många kvadratcentimeter är det? 1,1 kvadratcentimeter per kilo. Jag vet inte, vad säger de? För en person med längden 180 cm och vikten 75 kg ändras kroppsytan vid viktökning med 1,1 kvadratdecimeter, alltså 1100 kvadratmeter, 100. Hur många kvadratmeter är det då? Centimeter. 100 gånger 100, 10 000, 1, 2, 3, 4, 110 kvadratcentimeter, inte 1,1. 1,1 kvadratdecimeter kilogram per kilogram. Jag vet inte. Ja, ni får förstå den där. För en person med längden 180 cm och vikten 75 kg ändras kroppsytan vid viktökningen. Aha, jag förstår det. Så om jag ökar... Okej, om jag ökar... Ja, om jag är 180 så ökar min vikt mer än 75 då. Då ökar den 110 kvadratcentimeter per kilogram. Så menade de.